Att du vill stänga av Hitta min iPhone. Det är lätt och så här gör du. Processen är densamma för iPad och iPod Touch. Om du har tillgång till iPhonen eller en annan iOS-enhet som använder samma Apple-ID, gå till Inställningar. Tryck på ditt namn högst upp, gå ner en bit och tryck på enheten som du vill stänga av Hitta min iPhone på. Du kommer antagligen behöva slå in ditt Apple-ID-lösenord och svara på dina säkerhetsfrågor eller slå in en verifieringskod. Efter det, tryck på Hitta min iPhone. Stäng av Hitta min iPhone. Slå in ditt Apple-ID-lösenord. Och nu är du klar. Om du inte har tillgång till iPhonen eller en annan iOS-enhet med samma Apple-ID, men har en Mac-dator som använder samma Apple-ID, gå till Systeminställningar. Klicka på iCloud. Tryck på Kontodetaljer. Klicka på Enheter. Välj din iPhone. Verifiera att det är ditt Apple-ID med säkerhetsfrågor eller verifieringskod. Och välj sedan Ta bort från konto. Men om du inte har tillgång till en enhet som använder samma Apple-ID, men har tillgång till exempel en kompis iPhone eller iPad, öppna appen Hitta iPhone. Logga in med ditt Apple-ID och lösenord. Välj din iPhone. Och tryck på Ta bort i det övre högra hörnet. Det kan ta en stund innan knappen dyker upp. Men om du inte har tillgång till några av de nämnda enheterna, då kan du istället gå in på hemsidan icloud.com/find på vilken dator, smartphone eller surfplatta som helst. Logga in med ditt Apple-ID och lösenord. Klicka på Alla enheter högst upp i mitten. Välj din iPhone. Och klicka sedan på Ta bort från konto. Bekräfta att du vill ta bort den. Nu är telefonen borta från listan och du är helt klar. Om du får problem med att stänga av Hitta min iPhone eller Hitta min iPad, kontakta Apple Support. Du kan hitta telefonnumret via länken i beskrivningen. Jag hoppas verkligen att den här videon var till hjälp. Tack för att du har kollat och glöm inte att prenumerera på kanalen.